Lyckan är den holme som ligger längst ut i Larsmo skärgård. Larsmo hembygdsförening har där tillsammans med Larsmo bys samfälligheter och TE-centralen i ordning ställt en naturstig med historisk anknytning. 1997 invigdes en kortare del och den 30 juni 1999 invigdes den längre delen som mäter 5,7 kilometer. Gösta Karlsson, som varit en av initiativtagarna, berättade vid invigningen om Örans historia. Ja, har för sig gått här. Vi kan väl säga att också fartyg har förlist här, för det brukar ligga här på inre sidan och invänta förlig vind, eller lämplig vind. Den stiger där man seglar över till Sverige framförallt, och vart efter landhöjningen verkar så kommer nya vrakfynd ständigt fram igen. En stor katastrof skedde här på 72 när Nostaja, motriksfartyget, gick under med 16 man här utanför. Det drogs också i land här och senare. Och Öran idag, det är som vi ser det, det är ett mycket härligt ställe, en pärla, en skänk från havet. Och Jan-Erik redogjorde redan för de här stigarna som vi ska vandra. Och sen är det frågan om hur vi delar in oss i grupper, vilka som vågar komma på den långa stigen som är 5,7 kilometer. Jag förmodar att vi allra flesta vill upp till rösgravarna. Ralf Vistbacka berättade om fågellivet och naturen. Ja, i och med att det är en skärgårdsholme så är det kanske det sjöfåglarna och måsarna som är det främsta man tänker på. Och det där, förutom då att den här skogsnaturen är i gott skick, så är också vattennaturen rätt så opåverkad här ute. Och det där ser man bland annat på att här finns ett starkt bestånd av svärta. Alltså en fågel som den här trivs bra i med klart och genomskinligt vatten. Plus att här finns en hel del sådana fina små fågelskär runt själva Öran. Och förstås man ser havsön simmar regelbundet här ute. Som ett exempel på sådana mera sällsynta fåglar. Kommunens representant Lars-Erik Östman högtidligen då inviger den här långa vandringsleden. Varsågod. Lämnar jag hembygdsföreningen till minne. De har gjort en storartad insats. Jag vill på kommunens vägna också tacka hembygdsföreningen för sitt storartade jobb. Härmed är stigen öppnad. Då är det dags att gruppera sig här enligt egen uppfattning om vandring och så vidare. Och vi gör väl så att Gösta går då först. Och så grupperar ni er och som markägarrepresentant och ordförande för samfälligheten så går jag sist och hoppas att jag har alla tillbaka. Jag kontrollerar boken så du vet vilka du ska ha tillbaka. Nej, inte. Strax efter klockan ett så serveras röksik här framför iskällan. Vandringsleden börjar vid den nyrenoverade iskällaren. Men hör du, har det sulten på det där? Han ska till salen. Jaha. Men jag har en rattlåta på den. Ja. Jag har så rock och kamera. Ja. Jag har sån hetta med mig alltså. Jag vill så. Lämnar ni hej eller? Oj! Vad kan man då uppleva på en vandring? Jo, Öran är ett fiskeläge med anor från 1500-talet som fortfarande fungerar. Där finns idag 15 stugor. Dels av de nuvarande stugorna är byggda i mitten av 1800-talet. Här pågår fortfarande ett aktivt fiske, liksom det har gjort i många generationer tillbaka.
De här bilderna är från 1950-talet. Längre uppe på holmen finns lämningar från äldre fångstkojor. På holmens högsta punkt kan man se rösgravar som härstammar från sen vikingatid. Öland finns en relativt orörd och omväxlande natur. Sandstränder. Lundartade lövskogar. Karga stenåkrar. Stora flyttblock som inlandsisen fört med sig och lämnat kvar i mäktiga formationer. Brunbrända berghällar med vattenfyllda helgar som var för sig innehåller en egen mikrovärld. Så småningom när man gått stigen kommer man tillbaka till iskällaren. Och har man ordnat på förhand kan man då få uppleva att äta nyrökt sik. Hoppas ni har haft en trevlig dag. Det har vi. Alla är uppmjuka. Frans och Sirikes pigg vi fick bara. Ska du se? När hösten sen kom och fiskarna avslutade fisket för säsongen kunde man konstatera att 260 personer skrivit sitt namn i gästboken.